Hej och välkomna till vlogg nummer 17. Hej då. Kommer Alex! Vi ska springa, vi ska mysa. Nu står vi här med Alex. Min gamla skeva resa. Min gamla skeva resa. Ja, exakt. Vi tänkte spela in en liten grej till din serie. Jag vet inte mycket vi får berätta. Ja, jag är lite halvhemligt kanske. Lite halvhemligt. Och det är tanken att det ska komma upp lite senare. Så vi kan inte prata så jättemycket om det. Men det ska vi göra idag. Spela in med dig. Vi är rädda att vi ska bli prankade för det är 1 april. Så att, det känns ju aldrig riktigt säkert. Ni måste vara paranoida halva livet ut nu. Ah. Så många ni har prankat. Men jag har kniv på mig så att ja, precis. Jag är alltid beredd. Ja, precis. Det stod ju i. Ja. Vad är det för problem med det? Ni lägger upp hur mycket bilder som här. Kom igen. Vi har från Tomorrowland. Ja, men då var man på Tomorrowland. Det är mer. Men vad fan, kom igen. Acceptabel. Jo, för Jonas är det okej eller? Nej, men jag har inget problem med det bara. Jag kan väl ha tröja på mig. Jag vill helst inte vara nocken. Skön lirare här. Jävlar, vad gör du? Det är viktigt innan man ska göra någonting. Det är bara överkroppen som man pumpa upp sig. Och då gör man så här. Brakar. Vi måste pumpa upp oss lite innan vi hoppar ut framför kameran. Precis. Så att vi inte ser för slappa ut liksom. Så att vi måste pumpa upp så. Vad gör ni boys? Vi ska ju sminka nu. Ni är ju köra med. Ni är ju pushat på fan alltså. Men jag tror att jag måste köra. Vi kör. Nej, vi filmar inte. Då är det dags för inspelning. Vi är avklädda och sårbara. Vad händer nu, Kalle? Nu har vi fått vårt guldtubenpris. När vi vann det här priset så året YouTube-klipp 2014, alltså första guldtuben. Då skulle vi på den efterfesten efter, så då lämnade vi den till Thomas som tog med den hem. Och där har den varit liksom, nu är vi snart 2 år. Nu är vi alltså året YouTube-klipp 2014. Så vi har också en sån här, även om ni inte tror det. Ja, vi har faktiskt också vunnit på guldtuben. Lalle, släpp in mig! Jag är ledsen, det bara blev som det blev, men nu är det gjort, jag kan inte göra något åt det. Jävul, du har förstört allt! Allt har du förstört! Va fan, jag var ju tvungen att förstöra det. Genom att ligga med Krissan, va? Och ge det för nytta! Va fan, det är så att vi ska kunna vara tillsammans. Vad menar du? Lalle. Jag har tänkt på dig länge. Jag älskar dig. Va fan. Nalle, jag älskar ju dig med. Nalle. Men vad hindrar oss? Trissa inte mitt trä och några rostiga gångjärn. Släpp in mig. Okej, okay. Jag kommer. Det lät äckligt. Sådär damer och herrar, det här är då alltså RMMs filmskola del 2. Ni har antagligen precis sett våran sketch vi gjorde lite snabbt idag. Först tänkte jag bara visa lite behind the scenes footage på våran sketch. Och som ni ser här då så står Jonsson med en boom som det heter. Och det är den som tar ljudet. Och där står jag min kamera och sen så är Jonas skådespelare. I det här fallet så hade vi i princip ingen manus. Vi ville bara visa en liten sketch för att dra en inledning till det här. Så vi hade inte riktigt någon manus, så vi bara körde. Och vi garvar väldigt mycket när vi spelar in sketcher, som ni kan se nu. Din jävla idiot! Nalle! Kör! Dra jag Nej, men du har kört! Du har det! Du ska köra din jävla, du förstår vad menar du? Nej. Vad fan? Men vad fan? Jag snerar. Vad fan, jag gjorde det ju för oss! Nalle! Det finns 3 viktiga saker att tänka på innan redigering. Och det första är kaffe. Andra grejen är ännu mer kaffe. Tredje grejen är Red Bull. Sådär, det var redo för redigering.
Sådär, damer och herrar, då var vi klara med redigeringen. Tog bara 5 timmar. Skönt. Men fan, nu måste jag inte något knasigt. Det här är en vlogg och det är söndag. Vanligtvis släpper vi vloggar på onsdagar. Ja, en vlogg på en söndag. Det är lite ovanligt. Men vi tänkte, ni uppskattar våra vloggar och därför tänkte vi kan likväl släppa på en söndag. Så att likea och kommentera vad ni tycker om det. Och likea gärna videon. Like. Just det. Jag avbröt Jonas. Ni måste fortsätta snacka. Sen är det också så här att det finns faktiskt mer vloggar att kolla på om ni vill se speciellt de här två ansiktena. För att jag och Jonsson har varit i London och där var vi och gameade lite. Så då har vi såklart lagt det på vår gamingkanal. Random Making Gaming! Yeah buddy! Sen har vi också släppt Netflix and... Och chill heter den. Och chill. Och chill på Spotify. Det tog lite tid men nu är den där så att in och lyssna. Öronen av er. Nej, men för er som gillade den så kan ni gå in och lyssna på den på Spotify. För att vi har nu lagt upp den där. Mm. Så lägg till den till er lista när ni går till bussen eller till jobbet eller till skolan eller till tarmsköljningen. Ja, skitsamma. Vi måste gå och lägga oss.